Jag har en pojkvän som jag tycker ser väldigt bra ut. Så jag tycker att varje gång jag går ut så kollar folk väldigt mycket på han, och det gillar inte jag. Jag tycker att det är lite, lite dumt. De vill bara kasta sig över han, så jag kollade på nätet vad mina grannar hette eller vad de hade för telefonnummer. Så ringde jag in till dem och sa att nej, vad är det här? Ni fattar väl att ni kan kolla på min pojkvän, dumma i huvudet eller? So.